Ja, är vi i USA, amerikanska staterna. Hälsar på Syrran. Vi har varit nere i Towson på Collage där och sen ner till Washington. Jag har inte filmat lite, men det är inte fått tagit med. Så här kommer en liten review så får ni se lite vad som har hänt. Yeah, hello. I'm speaking English from now. Här kommer tjommarna. Ja. Vi blinkar. Thank you. Och sen så när jag är på väg till New York så får ni se det lite där också. Så det blir bra. Häng med! Huset säger de att det kallas. Here I am. Times Square. Flygplatsen. Och hemgång. Det var inte mer än så. Så hoppas vi ses nästa gång. Ha det kul och skoj och allt ni tänker på. Så hörs vi om ett tag. Hej då!